Nu vet jag inte jag vart jag ska längre, för jag har en waypoint och en vista kvar. Men jag vet inte vart de kan vara. Det kan du kolla. Jo. Sök på Queensdale MMORPG på Google. Ja, okay, ja, man googlar mappen och typ. Ja, så visar den allting. Alla visar så. Men du får ju sitta och kolla så här. Det är det skönt att ha två skärmar. Man bara jämför. Fick jag video här? Ja, nice, jag fick video. Grabbar, det här är det konstigaste jag har sett. Asså. Så kolla om det funkar. Det är så illa. Please don't be afraid.